Fint han vänder. Och här för Dennis Hymet. Väldigt fin boll till Besara. Tar sig runt Watson också. Avslutar med rock på året. Den här skarven från Mårtensson är läcker. Bra nu och nu. Besara. Sara, jag är till Kolander. Dennis Kolander möter med pannan. Det är efter det här inlägget från Besara. Sida från den här. Han ser på här kommer det
team också. Passningen är bra på Kollander. Tidigt baklängesmål igen. Darvit av Elm och här är jätteläge för Besara. Besara! Åh, vad fint utav Nahir Besara! Efter ett svagt Kalmar uppspel. Den är väldigt, väldigt svag. Och sen hinner han inte i kapp. Besara. Ja, driver Wright trots att han pausar lite grann. Här kommer ett jätteläge för ÖSK. Då är 1-1 på Tele2. Först Vittry och sen Karlström som visserligen ligger bra tätt där. Inte mycket att göra för hans del. I mål! Pettersson, rätt håll, men Besara sätter den i burgaven. Så det är väldigt bra, viktigt mål. Ja. Besara! Det är precis. Studsmål där. Upp till Besara och så får vi en fel.
första vändningen.